Sådär, nu har jag satt igång den. Nu håller vi så satt igång kameran. The secret one. Det kommer inga människor. Jag råkar sätta på den för tidigt. Säg hej till han. Vad är det jag plussar på, tror du? Det var ändå. Sitting bull in your house. Don't mess with me. Angry look. He has it. Han är ganska stor med. Så de har bara snart, han är god. Han är god. Jag spottar nästan på mig. Nej, jag gjorde det nästan. Ja. Och vi gör det nu då. Det här är inte jobba. Det här